Och Brolin lämnar returmålet öppet. Stefanelli gör 2-1 för AIK! Stefanelli, ingen går på. Chippen från Stefanelli till Guidetti. Tillbaka till Stefanelli och 2-0! Mendes kommer till inlägg. Ring där och stångas. Ring och bollen ligger till slut i mål. Därför att NICOLAS STEFANELLI kan inte missa från det. Stefanelli försöker lägga bollen till rätta. Elgosseidi och Stefanelli lite i vägen för varandra till slut. Stefanelli och 3-0 AIK. Ja, det kommer bli en... Vänder runt. Så där bra igen. Stefanelli bort på delen av straffet. Här är Stefanelli. Och där är det 2-1 för AIK. Det tar inte ens en... Det är fint till Ayari, målskytten, ska han komma in och lägger det fint och snyggt första tillslag. Bowie, och det är så tjusigt. Det är Stefanelli, det är 2-0 AIK. Vilket klapp-klapp-spel. I den kroppen. Tihi, Guidetti där fångar upp bollen och det är 3-2 till AIK. Men NICOLAS STEFANELLI får upp ett mål. Робота з Полтавської Ворскою і почесна, але і важка, тому що, ух ти, здорово, Різник, і на добиванні, чи немає там офсайду, на добиванні НИКОЛАС СТЕФАНЕЛЛИ. Діба інде на помброї, історія там з Ройко. Aj då, Eskelinen lever farligt och här kommer 1-0 AIK. Bilal Hussein igen. Och Stefanelli 1-0! Hussein och Stefanelli! Vinna boll igen. Ring har Bowie utvändigt. Väljer att ta den sidan själv istället. Och så kommer inspelet här mot Stefanelli. I mål! NICOLAS STEFANELLI 2-2! Olsson tar bort Rogic. Det lyckas inte. Elbouzeidi försöker. Bra skott! Och returen kommer Stefanelli! Och det gäller AIK! Otieno sliter sig loss och får in den här bollen. Stefanelli! Och nu är det 4-2 AIK! Otieno prickar sig förbi en gånger, två gånger. Stefanelli visar att där vill han ha bollen! Och där ska han ha bollen! NICOLAS STEFANELLI 1-0 AIK! Dit ändå är det ländaren, han är där. Bowie och Stefanelli på plats. I straffområdet, där är Oskar Jansson. Här är Stefanelli! Gosseidi tar sig in i straffområdet, kan utmana. Säker Gosseidi skickar in den här. Och Vittén sätter sig på där, men det är turen för Stefanelli. Mål! Sebastian Larsson. När han nu kastar det här inkastet. Stefanelli i mål! NICOLAS STEFANELLI gör sitt femte mål för säsongen. Bilal Hussein. En och utom. NICOLAS STEFANELLI! Kvar i den gamla kvalmatchen där. Här är bollen in och det blir ett rejält läge och det blir 1-0! Och då är det Stefanelli! Väldigt mycket försöker skaka av sig markeringen. Var kommer bollen? Ja, den går mot Lustig. Och här, Stefanelli igen. Med avslutning i mål! Där kommer kvitteringen från Stefanelli! Tuffan får in den där, det blir riktigt farligt! Och det blir för AIK 1-0! NICOLAS STEFANELLI på stolpretur! Ya Martínez. De un equipo menos temprano, sí, es verdad. Ojo, viene Stefanelli! Golón! ¡Gol! Está el argentino Stefanelli frente al balón. Viene corriendo Stefanelli, le pegó! ¡Gol! A ver si llega el sexto.
Todo esto en 20 minutos ya del segundo tiempo. Stefanelli, la derecha, Stefanelli. ¡Gol! Santiago Wanderers tratando de recuperar el balón con espacio. Castellani. Castellani arriba para Stefanelli. El remate, Viana. ¡Gol! ¡Gol! Opción para Stefanelli. El partido está 2 a 1 para Audax. La derecha de Stefanelli. ¡Gol! ¡Gol! Región, al hincha de Unión La Calera. Stefanelli por su cuarto gol y cuarto penal. ¡Stefanelli! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! Atención, Stefanelli y Garcés. En 51 de partido. Viene Stefanelli, tiró. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! Atención de Stefanelli. Atención. Stefanelli y el primero. Stefanelli para Calera. Stefanelli. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! De cara a evitar el gol uno, a convertir el otro. Se espera la indicación de Hermosilla. Stefanelli a la derecha. ¡Stefanelli! ¡Gol! Nuevamente, ¿eh?, para Stefanelli. Stefanelli, Castellón, atención, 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 Stefanelli. Gol, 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 gol. ¡Gol! Ejecutar y vuelve Pinto. Curioso, inclinarse bastante sobre la derecha. Stefanelli, Stefanelli. ¡Gol! Besat. Μακριά η σέντρα, ο Μπούφτη κεφαλιά, 1-1. Ο Στεφανέλη. Στεφανέλη, ναι, ja, precis passning. Över klacken på Tranberg, Stefanelli skjuter i mål. Hur länge var han inne? 2 minuter. 4-0 AIK. Visst kastar sig in situationen, här kommer Stefanelli, kan gå på skott. Stefanelli mot Goitom, som klackar till Stefanelli som skjuter i mål. Nilsson i BP i paus här. Om man kan hålla undan här och hålla tätt så kan bli frustrerat. AIK, här kommer Stefanelli i mål! Han är glödhet! En lång boll fram mot Stefanelli. Stefanelli ska göra sitt tredje mål också. Stefanelli kan skjuta i mål! Hattrick av Stefanelli! Och sitt framförande fint till Stefanelli! Och Stefanelli i mål! Stefanelli! Efter! De här bitarna, särskilt om alla skador också. Den chippen är för Stefanelli! Och så gör en målskytt! AIK har gjort 2-2! Saletros mot Bahoui! Bahoui! Och bollen är... Var är den hos Stefanelli såklart? Mot Goitom, fin boll från mittbacken. Goitom med passning in och Avdic direkt efter inhoppet får inte hål på Per Hansson, men det får Stefanelli på returen. Ja, bra boll mot Yasin. Yasin in i straffområdet, kommer igenom. Yasin spelar snett bak och så är det Stefanelli och 1-0 för AIK. Spelar tillbaka mot Goitom. Olsson tillbaka mot Goitom och så är det Stefanelli och bollen i mål. Ja, det är ett vackert anfall. Frey som får jobba hårt i den här inledningen på matchen. Här är en bra passning, ingen offside. Och så spelas den vidare och så har vi 1-0 för AIK. Ja, det är så bra spelat. Och det är Stefanelli där. Ishizaki. Bassi där och här kommer 2-0. Och då är det Stefanelli som är målskytt. Kommer lyftningen mot Goitom. Tempo växlar perfekt. Oj. Och vilken passning till Stefanelli! Nej, Goitoms passning, vad är det? Stefanelli. Bra fart. Lindqvist pumpar på bra ner mot kortlinjen. Han släpper fint tillbaka också. Stefanelli! Gör AIKs fjärde för kvällen.